130 personer har dött i terrorattacker mot Bagdad tidigt på söndagsmorgonen. Bland de döda finns 25 barn, rapporterar CNN. Attackerna bestod av 2 bilbomber som detonerade och förutom antalet döda finns rapporter om uppemot 200 skadade. Den första bilbomben som krävt 131 av de 136 dödsoffer som hittills rapporterats detonerade i Karadi-distriktet. Distriktet är ett välbesökt område med många butiker där unga personer och familjer befinner sig efter att solen gått ner under Ramadan. Terrororganisationen IS har tagit på sig dådet i Karadi, rapporterar flera medier. Under söndagsförmiddagen kom sedan rapporter om ytterligare en attack i östra delarna av Bagdad. Enligt irakiska myndigheter ska 5 personer ha dött och 16 personer har skadats. Ingen har tagit på sig ansvar för det andra bombdådet.